Det är den som börjar. Okej, nu måste vi haka på. Filip, du då? Ja, men jag vill bara bevaka för jag är även... Nej, Kronlund också alldeles för lite. Lite mer Kronlund, lite mer. Ja, lite mer, och du mer. Också då. Ja. Fan är mig, sluta det här. Ja, du också Filip. Kom igen ja, jag nu! Jag kommer nu! Man får se riktigt... Ja, ja okej. Okay. Ja. Det här är inte roligt. Det här är inte kul. Är det överskattat? Det här är inte kul, det här är inte. Du är överskattad och pratar. Åh! Oh! Men hur har nej, nej. Nej, nej, nej. Jag kan inte stå till bort det. Det här är ju hemskt. Det, är ju... det bara rinner överallt. Alltså. Oj. Nej, jag vill inte, det är också töntigt att sitta Filip, och klara det. Kan du... ja, men prata om någonting nu, Filip. Ja. Prata. Okej, det är då dags för den sista såsen. Mm. Prata. Det sista här nu är någonting som är specialblandat som heter harakiri. Och det är då, harakiri är, kan man ju säga då, det är alltså den här skärd och ta livet av sig. Ja, det är det, på det här viset. Mm. Mm. Det är det i Japan, skam, skam. Då börjar Fredrik Wikingsson, för det är roligast att se Fredrik. Nej, alla ska göra det här. Vi börjar med våra gäster. Börja med Per Ernström, han är hungrig. Det är en och en men gör det bara nu då! Lugna ner dem, för helvete! 1,5 miljon ska vill. Vad var det för Erik, ner med din, det är roligast för dig. Lärsson börjar, vi måste foka nu på dem. Nej, men lär... Ha! Ta nu! Lägg av, snälla! Mm. Det är över en minut kvar! Mm. Kolla på Lärsson nu. Ja, men för alla måste ta nu. Nej, fy fan, fy fan. Ja, fy fan. Ja, du då? Ja, ja. Nej, du hade för den smala sidan går inte. Det är det för fan, det är mycket bra. Okej, 1, 2, 3. Ha då! Nej, men det är tunga. Det är rakblad! Det är rakblad! Du började innan dig. Nej, så det går inte iväg. Vad ska jag göra? Nu är jag fan rädd. Nu är jag rädd på din tur. Men tycker ni att det är så jävligt? Ja. Du får en, nej inte en miljon, du får 50 000 med halsar i får man 50 000? Nej, det är du. Nej, men du klarar det ju. Ja, men det gör han också. Ah. Vad fin det som sätts igång igen. Nej, men vad ont gör nu. Ja, men tycker du att det är så jobbigt? Ja, men det är väl klart det är. Det här, jag tycker ju som sagt att det gröna på pizzan är starkt.